Idag är det syndelsmässodagen, eller som den också benämns, Jungfru Maria kyrkogångsdag. Syndel, det är ett gammalt ord för ljus eller blås, och vi kan jämföra det med engelskans candle. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Låt oss lyssna till syndelsmässodagens evangelium som vi hämtar ur Lukas evangeliets andra kapitel. När tiden var inne för deras rening enligt Moses lag, då tog Josef och Maria Jesus till Jerusalem för att bära fram honom inför Herren. Det står nämligen i Herrens lag att varje förstfödd av mankön ska helgas åt Herren. Och också för att offra två turturduvor eller två unga duvor så som det är föreskrivet i Herrens lag. I Jerusalem fanns en man vid namn Simeon som var rättfärdig och from och som väntade på Israels tröst. Helig ande var över honom, och den heliga anden hade uppenbarat för honom att han inte skulle se döden förrän han hade sett Herrens Messias. Ledd av anden gick han till templet, och när föräldrarna kom in med barnet Jesus för att göra med honom som det är sed enligt lagen, tog han honom i famnen och prisade Gud och sa: Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid som du har lovat. Ty mina ögon har skådat frälsningen som du har berett åt alla folk. Ett ljus med uppenbarelse åt hedningarna och härlighet åt ditt folk Israel. Hans far och mor förundrade sig över vad som sades om honom. Och Simeon välsignade dem och sa till hans mor Maria: detta barn ska bli till fall eller upprättelse för många i Israel och till ett tecken som väcker strid. Ja, också genom din egen själ ska det gå ett svärd, för att många innersta tankar ska komma i dagen. Enligt traditionen så är det ju alltså idag som Jesus bärs fram i templet. Och det var ju sed på den tiden. Maria som först bar världens ljus i sin kropp bär honom nu i sina armar. Hon är, nog kan man säga, ljusbäraren, den som bär ljuset. Vi idag, du och jag,
Vi som har idealet att leva som de första lärjungarna, men inte riktigt lyckas. Vi har till uppgift att fortsätta bära världens ljus, Kristus. Ljus, det har den egenheten att det skingrar mörkret, men också att det sätter ljus på sånt som man vill dölja. Och det gör det både hos andra och hos oss själva. Jag kan inte bära ett ljus utan att jag själv blir belyst. Och när ljuset faller på det som jag försöker dölja, då kan det bli fruktansvärt jobbigt. Ja, det kan nästan göra ont. Både inom oss själva och utifrån så faller vi lätt för fördomen att vi i kyrkan är någon slags perfekt grupp människor som aldrig gör fel och att vi alltid älskar varandra. När då ljuset faller på skavanker och på sprickor, då är det så lätt att vi drabbas av moralpanik och vi börjar tissla och tassla. Vi skyller gärna ifrån oss så mycket som möjligt. Och då är det ju faktiskt så att då bär vi inte ljuset längre. Då glömmer vi att när vi bär ljuset så faller det även på oss själva. Vi glömmer att ingen av oss är ofelbar. Vi glömmer att Guds ljus, det är ingen stark bländande strålkastare. Guds ljus, det är ingen mild gryning som skrämmer rädslans skuggor på flykten. Det är ett ljus i vilket vi kan stå raka. Det är ett kärlekens ljus som ser mig just för den jag är. Och älskar mig just därför. Och därför säger jag, må det ljuset lysa upp din väg och leda dig rätt idag. Amen. Tillsammans ber vi den bön som Herren själv en gång har lärt oss att be. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.